Svensk säkerhetspolis stoppade misstänkta terrorister i FN-högkvarteret. Sverige till final i Davis Cup efter storseger mot Spanien. Val i Tyskland imorgon, men 7 miljoner invandrare får inte rösta. Nyheterna med Petra Nordlund. Och kväll, med svensk hjälp har amerikansk polis stoppat vad som kan ha varit ett planerat terrordåd mot FN-högkvarteret i New York. Två män söks nu, de sa sig representera ett svenskt företag men misstänks tillhöra en välkänd iransk terrororganisation. Det var i samband med den iranska presidentens besök i FN-högkvarteret som de två eftersökta männen försökte få akkreditering som representanter för ett svenskt företag. Men personalen blev misstänksam och svenska Säpo kontaktades. Nej, vi känner till ärendet som sådant. Men några närmare detaljer om det hela kan inte ge, utan det är FBI som lämnar ut uppgifter om ärendet som sådant. Den amerikanska polisen ska enligt uppgifter hittat ritningar över generalförsamlingen i en av männens hotellrum. Och FBIs utredning pekar på att de två efterspanade männen tillhör organisationen Mujahedin Ekalk, en grupp som terroriststämplats både i Sverige och USA. Om organisationen som sådan vet vi en hel del. Den är känd och de gör inte någon hemlighet av att de existerar. De uppträder öppet. Organisationen bekämpar regimen i Iran och var bland annat inblandad i attacken mot den iranska ambassaden i Stockholm 1992. Och en av de två männen som nu eftersöks av den amerikanska polisen ska enligt uppgifter ha ett svenskt pass. Socialminister Margot Wallström kan återigen komma att hoppa av rikspolitiken. Om drygt en vecka informerar statsminister Göran Persson om regeringsombildningen. Wallströms presssekreterare Håkan Brede säger idag till nyheten att socialministern inför det nu diskuterar frågan med sin familj och med Göran Persson. 1985 förde Wallström samma resonemang då hon lämnade sin riksdagsplats för att få mer tid för familjen. Det är principiellt tveksamt om både finansminister Erik Åsbrink och skolminister Ylva Johansson kan sitta kvar i regeringen. Det sa idag Göran Persson när han för första gången kommenterade de två ministrarnas förhållande. I en intervju i Sveriges Radio meddelade statsministern att han diskuterat problemet med Erik Åsbrink och Ylva Johansson, men att han ännu inte bestämt sig. Det var inte bara affärsmannen Peter Wallenberg som använde hot för att få Finland att köpa JAS. Även dåvarande försvarsministern Anders Björk ska ha talat om risken för försämrade relationer. De svenska försöken att sälja JAS 39 Gripen till Finland 1992 beskrivs idag som i det närmaste desperata. Och trots att JAS inte var helt färdigutvecklat pressade även svenska politiker på finnarna. Bland andra dåvarande försvarsministern Anders Björk. Klart att han ville att jag skulle köpa och ställde sådana här i politiska diskussioner och så framhöll det nordiska samarbete, men det är ju totalt legitimt. Men Anders Björk tycks inte ha varit lika vänlig i sitt tonläge mot den finske presidenten Mauno Koivisto. I sina memoarer skriver den förre presidenten om hur Anders Björk hotade med att allt försvarssamarbete med Finland skulle bli det närmaste omöjligt om han inte köpte JAS. Anders Björk vill idag inte kommentera uppgifterna. Men i efterhand visade sig alla hot vara tomma. Senast igår var svenska militärer här i Helsingfors för att tala om ett gemensamt helikopterprojekt. Och Peter Wallenbergs hot om att dra tillbaka sina investeringar i Finland blev aldrig verklighet. Nej, det tror jag definitivt inte. Och jag följde ju inte med den här industriella sidan på det sättet. Nu är siktet istället inställt på att sälja JAS till Sydafrika. Så här såg det ut i Linköping i natt. En nyrenoverad gymnastiksal och fritidsgård totalförstördes av lågorna. Ingen människa kom till skada vid branden som upptäcktes vid 00:30 i natt. Över 30 brandmän kämpade mot lågorna. Polisen vet ännu inte om den här branden var anlagd. En misstänkt sprängladdning hittades idag under en lastbil vid äggproducenten Kronägg i Kungsängen norr om Stockholm. Kronägg i Kungsholmen har inte mottagit något hot och har inte tidigare utsatts för attentat. I juli i år vandaliserades lastbilar och släp i Kronägg i Varberg. Militanta veganer misstänks för det dådet.
Imorgon går Tyskland till val och i spurten har Socialdemokraternas försprång nästan raderats ut. Förbundskansler Kohls kristdemokrater ligger nu på 39%, Socialdemokraterna på 40%. Men det här är ett val där invandrarna inte har mycket att säga till om. En utlänning måste ha bott 10-15 år i Tyskland innan de ens har rätt att ansöka om medborgarskap. 7 miljoner invandrare får inte rösta imorgon. Arthur Bråth är en liten men framgångsrik brödfabrik i Leverkusen. Här arbetar 50 personer. Bara en enda av dem, den tyska sekreteraren på kontoret, får rösta i valet på söndag. Alla de andra är nämligen turkiska invandrare. Och inte ens direktören som bott över 20 år i Tyskland har rösträtt. Ja, finde ich, dass wir von allem auf die Seite geschoben sind, weil wir möchten gerne auch mitstimmen, aber wir dürfen das gar nicht. Wir gehören irgendwie einfach gar nicht dazu. För 2 år sedan lämnade han in en ansökan om tyskt medborgarskap för sig och sina 2 barn som är födda i Tyskland. Svaret har fortfarande inte kommit. Ist das Wahlrecht wichtig für Sie? Das ist wichtig, ja. Ich möchte nämlich mitentscheiden, wer hier in Deutschland regiert. Ich möchte auch ein bisschen natürlich dabei sein, das ist klar. De stränga tyska medborgarskapslagarna skrevs 1913 och har inte ändrats nämnvärt sedan dess. Här avgörs nationaliteten inte av var man är född eller var man bor, utan på vilket blod som rinner i ens ådror. Tysk är den som är av tysk stam, heter det. Det är inte bara i det här bageriet som många saknar rösträtt. Totalt sett så är det över 7 miljoner utlänningar som bor i Tyskland, men som inte har rätt att rösta på söndag. Socialdemokraterna har lovat att mjuka upp lagen om de vinner. Och det är ingen tvekan om vad de turkiska bagarna här skulle rösta på om de kunde. Det smäller ju så bra och god. Den har sagt med ausländer, den har sagt viele helfen och arbetssachen noch mehr geben. Viele sachen, dass die SPD noch mehr geben. Ama ben şimdi Alman vatandaşı değilim. Yani katılsam. Benjamin SPD werden. Ich hoffe, wenn jetzt in Deutschland der Regierungswechsel kommt, ich hoffe, dass es kommt, und dass es sich vielleicht ändert. Und die Leute, die wo sollen sie sich denn beschweren? Die können das ja nicht entscheiden. Så till Bryssel där över 3000 människor idag deltog i begravningen av nigerianskan Semira Adamo. Ceremonin övergick senare i en demonstration. Den belgiska polisen och inrikesministern kallades för mördare och nazister. 20-åriga Semira Adamo dog i samband med att polisen försökte utvisa henne. Hon kvävdes till döds. Inrikesministern Louis Toback beslutar ikväll om han ska avgå. Så sport, och då ska det förstås handla om tennis, för nu är Sverige i final i Davis Cup. Sverige ledde med 2-0 i matchen när Jonas Björkman och Niklas Kulti tog sig an det spanska dubbelparet Xavier Sanchez och Julian Alonso. Och det var stundtals ren utklassning från svenskarnas sida, och spanjorerna hade inte skuggan av en chans. Björkman och Kulti vann med setsiffrorna 6-2, 6-2, 6-2. Och Sverige har därmed en ointaglig 3-0-ledning. Vilken klassskillnad. Ja, det är fantastiskt som de lirar killarna. Jag kan ju bara sitta och njuta. Du, på pappret ska det inte vara så här. De har alltså 2 som är bland de 10 bästa i världen, och det har inte vi. Och ändå så är det fullkomlig utklassning egentligen. Ja, vi har förberett oss fantastiskt bra. Det här underlaget passar oss, ska vi ha klart för oss. Och om de har 2 bland topp 10 så har vi 2 precis strax på gränsen, så att det är inte så stor skillnad egentligen. Gick det precis enligt planerna? Ja, det måste jag säga. Ja, det gick väl lite enklare än vad vi hade tänkt oss. Man har ju alltid någonting som man förväntar sig, men vi spelade otroligt jämnt hela tiden. Vi gav dem aldrig någon chans. Och efter det här ska i varje fall Davis Cup-kaptenen Kalle Hageskog vila lite. Just nu är man ju lite tom i bollen efter med den här uppladdningen, och man har mycket att göra innan, så precis efter så här så känns det ganska skönt att bara sitta och njuta och ta det lugnt lite grann. Men
Nu börjar planeringen för nästa match inför finalen. Vad har ni för önskemotståndare? Vad har du för önskemotståndare? Ja, jag har inte Italien i alla fall. Jag hoppas väl att USA vänder den. Är du tillbaka nu i den här riktiga storformen? Jag hoppas på det i alla fall. Jag tror att jag kommer ha en bra avslutning på året och hoppas att hösten ska bli nästan lika framgångsrik, om inte bättre kanske, från förra året. Italien leder just nu över USA i den andra semifinalen. Så fotbollsallsvenskan, en match spelades idag. Frölunda-Halmstad, den slutade 0-1. Och så har det spelats full omgång i elitserien i ishockey. Då ska vi titta på de siffrorna. Där har vi då alltså Brynäs-Modo 2-4, Björklöven-Luleå 1-4, HV71-Malmö 4-5, Frölunda-Färjestad 3-1, Djurgården-Leksand 3-6 och Västerås-AIK 3-2. Luleå är hittills enda obesegrade laget. Den rätta stryktipsraden ser ut så här. 1-1-1. 1-X-X. X-1-X. 1-X-1. Och en 1 så slut med. Och så den rätta V75-raden. 8-4-4-11-10-7-2. Strukna i avdelning 2, häst nummer 14. I avdelning 4, häst nummer 2. I avdelning 6, hästar nummer 8 och 12. Strax kommer Marie Engström med väderprognosen. Vi ses igen klockan 22. Det har inte varit någon brist på idag. En frontzon har legat ganska stilla över landet ett par dagar. Och ihop med den här finns också en hel del regnmoln. Den här rör sig norrut. Nu är den varmare i luften här bakom. Den följer med upp över landet. I början av nästa vecka då vänder den här söderut som en kallfront. Och sval luft strömmar då ner över hela landet. Imorgon bitti då regnar det fortfarande tidvis i Svealand och södra Norrland. Det mesta av det här är lätt regn eller duggregn. Dimmolnen över Götaland kan också ge ifrån sig lite duggregn. I norr där blir det mest molnigt väder. Det kan komma lite regn eller snöblandat regn på en del håll också. Duggregnet nere i Götaland upphör troligen sen under eftermiddagen. Och solen kan kanske kika fram lite också precis som idag. Övrigt sker inga större förändringar vad gäller molnigheten, men vinden tilltar ganska allmänt. Längs kusterna blir den så småningom frisk och nordostlig. Temperaturer från någon plusgrad här i fjällen till drygt 15 nere i söder. Och det blir regn här och var i landets norra del även på måndag. Södra Sverige får blåsigt med friska ostvindar. Övervägande molnigt, men i huvudsak uppehåll. Lite duggregn kan förekomma på en del håll. Ett högtryck växer in över Norrland sen under tisdagen. Det blir soligare men kallare. Vinden i södra Sverige kulminerar med kulingstyrkor längs Götalands kuster. Fortfarande mycket moln här i söder. Temperaturerna de sjunker och under onsdagen då sjunker de lite till i hela landet. Månigheten minskar även i söder och vinden avtar också något. Men byar av regn eller snöblandat regn kommer att fara omkring över landet och de kan i princip ramla ner precis var som helst. Och med det önskar jag er en fortsatt trevlig lördagskväll.